Mjölk och morotskaka i en blender. Filmar du? Ja. Detta är inte normalt. Evo ti Nena da odjačaš. Ja. Da snima. Vågar inte? Det är nog för stora bitar. Okej, detta ska vi dricka. Oh, stäng. Oh yeah. Detta är YOLO. Kolla, så vacker den är. Suger in lite mer. Ja. Sredio akvarijum. Aha. Nej. Då kör vi. Du är försökskaninen, du börjar. Ha? Detta ska upp på Barnens trädgårds sida. Shoutout till Barnens trädgård. Fikri, Abutiz, Togo. Togo, vi saknar dig. Du finns i våra hjärtan. Kolla, fantastisk uppfinning. Morotskaka med mjölk. Så vi kastar in snus. Vad är den? Där är den. Ja, gör det. Nej, fy fan. Köttfiffar. Okej. Kenenad, slurp. Nu tar du en klunk. Vi ska göra det exklusivt i ett glas också. Nej, du måste ta direkt ur. Ur denna? Ja. Ja, okej. Šta imaš samo jednog čistača i jednu onu plavu i onaj kampfisk. Det var gott. På riktigt? Kampfisk, räkor, čistač. Ko imaš rekord? 3-4. I jednog čistača. I jednu onu plavu ribu.